Och det är Christian Karlsson som har öppnat starkt. Ska nu serva, ledning 2-0. Efter Robert spelade in Christian i fickan. Ja, funkar alltid. Har så mycket tanke på det bakom det, antar jag. Antagonisterna. Får man inte vara domaren gör för beslut här? Ett poäng var det då. Det känns skönt att den svenska domarkåren har en sån flexibilitet. 2010. Så var det inte på min tid när jag pratade. Micken. Mikrofonskruv. Ja, du tyckte det. Jag är just, ja. Då! Oj, det skriker så. Nej. Det blir lite psykning här, tror jag. Matchboll är nu till Unge Karlsson.
Robert Svensson får här sin första matchboll. Vi tackar våra fina landslag.